Jag heter Nadja Wigert och jag är vice ordförande i båtklubben i Tyresö Strands båtklubb, TSPK. Det är en relativt ny brygganläggning, så den kanske var 5-6 år sedan som vi fick 200 y-bomsplatser. Förut var det kanske 50, ja, platser för mindre båtar och liknande. Så det har blivit relativt nyligen en väldigt mycket större båtklubb och väldigt många fler båt som man ligger så att säga. Och därmed kom de här y-bomarna och vi behövde linor till det. Eller många blev nya båtägare då. Så till exempel då så har vi ju samarbete med som är Polylops. Nej, men vi försöker väl ha vissa samarbeten med, ja, där vi ser att det finns ett intresse. Det finns ju till exempel, vi lägger ju upp båtarna här på klubben på bockar eller vi har textställningar och liknande. Vi har Tyresöstöttan här som är gjord här i Tyresö till exempel. Och nu behöver vi bland annat då, till exempel linor. Eftersom vi ligger så nära, det är så mycket bebyggelse, det är mycket hus och så i närheten. Ja, så då började det kännas att det började låta mycket om vi hade hårda förtöjningar. De här gamla, vad man säger, fjädrarna som kan gnissra lite grann och liknande. Så då sa vi det att vi vill ha mjuka förtöjningar, punkt. Så att vi tillåter inte hårda förtöjningar, det vill säga med metallschack och liknande. Jag har inte hört någonting, något problem tror jag. Bara frågetecken egentligen. Men vad ska jag ha då istället? Vad funkar? För det måste ju vara så att det inte liksom ligger och drar eller liknande. Och då, jag vet inte riktigt hur det kom på tal, men det var väl någon, vet, det var väl djungeltelegrafen från början och sen så såg vi er på båtmässan då. Ja, och det funkar väldigt bra. Det är enkla grejer liksom och smidiga lösningar. Mm. Så vi har ju medlemsförmåner då till de som är medlemmar under en egen inloggning. Så kan man ha en kod att man får lite rabatt då. Det är en ganska bra rabatt har ni för många. Alltså fantastiskt bra. Faktiskt, man kan ju ibland prata om nöjd kund, men jag skulle kunna sträcka mig till imponerad kund. För att vi har haft väldigt, väldigt fint bemötande. Och det är framförallt båtmässan och även det efterföljande som har varit med oss. För att jag har haft den mesta kontakten med er. Väldigt kompetent. Ni har svar på saker och ting. Ni har ett bra sortiment. Det fungerar bra på hemsidan. Alltså det som man vill känna på idag. Mm.